soft. Michael Jackson. Always get in my mind. Away. Och du är så fräsch. Ja, teammate. Åh, du är så fräsch. It's half past dead. You're a repo man. You know that girl. Har du sett den här då? Ja, hon är frän. Jag har inte så as mycket att göra, så jag tänkte ta mig en liten sväng mot Robins hus här i regnrusket. Och han bara, fy fan. Nej, men jag har lite ouppklarade affärer med honom. Han skyllde mig ett kilo gräslök nu sen säsongen är över och jag har inte fått tillbaka den. Han lånade för cirkus ett halvår sedan och han men inte lönt tillbaka, så då skjuter jag han i huvudet. Ja, där kom han. Som jag trodde. Du skyller mig pengar och gräslök och sånt där, din jävel. Du skyller mig gräslök, din jävel. Vart är gräslöken som du ska ge mig, ditt jävla as? Kan inte se mig. Ställt, skydda dig någonting. Nu har Robin gett tillbaks gräslöken och allt. Fast det finns en annan kille i byn vi ska ta hand om. Simon Sandberg heter han. Ja, skulle komma till mig idag. Uh-huh. Någon dag. Har han gjort det? Nej. Nej, du ser. Ja, vi ska plocka en jävel snart. Så jävla ful är han. Ful, så ful. Fan, så att du skulle släppa ut hunden. Han släppte ut sig själv. Du, fan. Ja, du är gangster. Han har sagt att nöt i fnöten inte är gangster liksom. Han är inte gangster. Han är en leksak. No. Aj, du är gangster. Gangster, man ska ta riva i folks skräder. Inte andra gangster. Vi är homies, vi är ett gäng. Vi kan inte döda varandra. Bank on den där jävla dörren, för helvete. Bank on den. Banka tills de hör, för fan. Vi vet att du är där inne. Kom ut. Fan, bryt in, mannen. Vad fan? Fan, kom igen då, för fan. Fan, det är folk som ser oss. Fan. Fuck. Fan, brorsan. Vad fan? Hur fan är läget? Hej, brorsan. Hej, brorsan. Hur är läget? Fan, vilken brorsa, alltså. Vad fan tycker du? Har du fått den i brorsan? Han kliver på min fot. Du väger fan. Ton. Hej. Fan, han jagar oss, mannen. Vad fan? Han ska ju han döda oss. Vad fan? Jävlar. Helvete. Oh, shit. Kom då, vad skiter nu då? Ja. Fitta. För fan inte efter oss alltså, du fan, det är fan knas. Ni ska ju inbrott och kom igen då, för fan. Vi måste ju fan ha gash och stash och grejer. Fan, bryt upp dem med den här alltså, mannen. Du fan, funkar det och... Åh, oh, jävlar, jävlar alltså. Fan, in you go liksom. Fan, är det han igen? Vad fan är frågan om alltså? Jag är in och sparkar han alltså. Fick du eller? Hacka i, hacka in dig på hårddisken och kolla om de har någon stash. Ja, jag ska. Fan, hacka då nu. Ja, jag ska. Nej, fel. Ja, testa igen då. Ja, nej, fel. Nej, satan. Ja, shit, skriv in koden då. Oh, shit. Ja, jag ska, jag ska. Är det granis, ja, och... kolla där nu. They said to minister. Shit. Oh. Hej. Fan, fixa pengarna, för fan. Sådär, nu är jag uppe i hämta. Då passar verkligen. Här låg den. Fan, är det två doser eller? Fan. Simon Sandberg, ja, han bor inte i Stockholm, det är vi. Ska vi gå och hänga varandra eller? Du, han bor där borta. Du ser inte härifrån. Får se snart, vi var där förut och spana lite. Kommer men nu ska vi dit och bränna skiten, fattar ni? Fattar ni, jag ska dit och bränna.
Du också, jag och mitt gangster ska inte bränna skiten. Vi ska krossa allting. Ska du också bränna eller? Ja, jag är ingen gangster längre. Fortsätt utan mig och härja. Här är bin. Fast Simon Sandberg är ju skyldig 100 lax. Ja. Han är skyldig med 100 lax. Lilla fittorna. Är du rasande? Vi kan säga att jag är lilla fitta. Lägg undan den där saken. Lägg undan den. Vill inte att du ska fylla mig längre. Undan den.